på scen massa grabbar längst fram. Ni ser, grabbarna backar, tjejerna kommer fram. Det är dags att tjejerna kommer in här nu. Kom igen alla tjejer. Jag är trött på att se killar längst fram. Tjejerna fram, killarna bak. Kom igen nu. Nästa låt handlar om att säga nej. Våga säg nej. Nej! Tack! Ja. Jag lät nästan lite som förbandet där, har ni det?